Status, vattnet har gått. Ta inte bort förrän det är helt klart. Så. Hallå där och välkomna hem till oss. Det var 7 månader sedan sist ni var här. Och idag fyller Elsa Soraya 8 månader gammal. Ja, så sist var hon 4 veckor. Och hon har blivit jättestor. Idag ska ni få följa med oss här hemma och få se vad som har hänt sen sist. För 1 år sedan så var jag med på gravid vecka för vecka. Och det var det roligaste man kunde göra som gravid, kan jag tycka. Sen jag var med på gravid vecka för vecka så har det varit full rulle hemma. Tiden har gått jättefort och jag känner mig som rikare. Jag känner mig lyckligare som människa. Så det känns jättekul. Sen jag blev 3-barnsmamma så har dagarna gått jättefort. Och då trodde jag att det gick fort tidigare. Men det är så kul. Och de dagarna som är roligast är de dagarna jag är med barnen. Det bästa med att vara mamma är att vakna på morgnarna. Och se alla barnen sova i sina sängar och veta att de är mina. Den största utmaningen sen jag blev 3-barnsmamma måste vara när jag är ensam. Och min man inte är hemma när han jobbar. Och vi har en sjukhusdag. Hur ska jag klara av en barnvagn, en rullstol och en 6-åring? Jag vaknar jättetidigt på morgnarna. Förbereder allas väskor. Skötväska, Isaias väska och Elias väska. Med Mellis och alltihopa. Och sen förbereder jag deras vagn. Och rullstol. Och sedan får Elia hjälpa mig att köra antagligen Elsa Soraya eller Isaya till taxin. Och därifrån åker vi till sjukhuset. Det är inte så lätt som det låter, det är svårare egentligen. Dagarna idag jämfört med dagarna innan Elsa Soraya kom till oss är att dagarna går jättefort. Och vi försöker hitta på roliga saker hela tiden nu när jag är mammaledig. Så det är skillnaden att vi är mer lediga. Egentligen inte, men ja, ni är inte ledig. Men det är sant, jag vet inte, vi lever mer. Det känns som att vi gör saker. Det är roligare nu. Mitt bästa tips till er nyblivna föräldrar är att lyssna på er själva. Och köp inte så mycket saker. Man behöver inte allt det där som står på listorna första tiden. Elsa Sorayas bröder har ju tagit det här med en lilla syster jättebra. Elia tycker det är jättekul. Han älskar att mata henne. Låna ut sina leksaker. Jag trodde att han skulle vara mer svartsjuk och tycka att det skulle vara jobbigt att ha henne hemma. Men det har varit tvärtom. Vi får knappt röra henne under dagarna. För att han vill bara vara med henne. Vad kul att ni ville titta på oss idag. Hädanefter kan ni följa oss på Familj vecka för vecka varje måndag. Glöm inte att likea klippet och följa kanalen. Hej då!